Efter 4 underbara dagar lämnar vi gården och våra fina värdar, Mario och Giovanna. Nu styr vi mot nästa mål, den antika staden Pompeji, som en gång begravdes av vulkanen Vesuvius. Följ med oss så ser vi vad historien har att berätta. Vi rullar in på camping Pompeji och möts direkt av en vänlig äldre kvinna som visar oss till vår plats. Här stannar vi några dagar och njuter av livet i skuggan av historien. Hallå, hallå? Hallå, hallå. Ja, nu gör vi någonting som vi inte brukar göra. Nej. Nej, det här är inte vår grej riktigt. Vi är mitt i de största turistattraktionerna i Italien. Vi befinner oss i Pompeji. Vi står på Pompeji parking. Eller camping heter det. Det är precis mitt emot entrén till Pompeji-staden då. Och här kostar det 31 euro natten då. Så det är ju det dyraste med det turistpriser då. 25 euro natten kostar, så det är turisttaxa på 6 euro per natt också, sa de. Och det är med aktiekortet då, så att utan aktiekort är det dyrare och nu är det lågsäsong så att man kan ju räkna med och det kostar på sommaren med högsäsong, juli, augusti här utan aktiekort. Ja. Jag vet inte ens hur det kostar, med säkert till 50 euro natten då. Det är mitt emot entrén till Pompejis ruiner då. Och igår beställde vi en pizza. Ja. Hemkörning. En jättegod pizza. Ja. Bufalina hette det, bufalina, någonting med buffelost bara. Ja. Buffelmozzarella. Och så var det bara tomatsås och en deg då. Och så några gröna blad. En stenugnsbakad. Ja, han hade stenugnsbakad pizza där då. Han hade eld där inne och allting. Va? Och det är bara 50 meter från precis vid entrén. 50 meter från oss då. En hund. Ja. Titta, en hund. Ja, lite valp där du. Gullig den var. Den skulle hoppa på oss. Ja, nu går vi till entrén där. Så jag kommer in. Mycket folk i rörelse. Ja, här är ju entrén till campingen då. Ganska brant backe upp här och på andra sidan var det också en infart då. Det var kullersten så där vågar man inte köra upp och det kan vara lite slirigt. Och här är ju pizzerian. Här är pizzerian då som vi köpte. Det är bara... De säljer smörgåsar också. Ja, och glass. Glass. I stora lass. Ja, vi går över vägen här. Ja, ni ser ju, det finns folk här och läste på recensionerna. 30-60 minuter innan man kommer in i kö. Ja, vad har vi att ge oss in på detta? Men där är ändå vägarna förbi så. Det blir tjänstefel om inte vi besöker det här stället. Ja. Vi kollar vad inträdet är någonstans, ingången. Jag säljer biljetter i alla fall. Ja, vi fick en karta också där och vi följer en nummerordning. 1. Det skulle vara 1 kilometer i diameter i bredd och så är det ungefär 500-600 meter tjockt. Så det är ganska stort är det ju. Vi får se hur mycket vi hinner se. Vi får se helt enkelt hur mycket vi får se här. Hur mycket vi hinner se. Vi tänkte 2-3 timmar in i alla fall. Men det tar nog en hel dag att se allt alltså. Gör det.
Det fanns 2 typer av biljetter. Express och plus. Vi tog Express. Då är det härifrån dit det gäller. Och plus, då fick man detta också. Den kostar 23 euro då. Vi tog den för 18 euro då. Det är något... Jag vet inte vad det fått där borta. Men jag tog det billigare alternativet och vi hinner inte se allt ändå. Så att man kan lösa en biljett imorgon med. Ni ser ju här bak vilka folkmassor det är. Ja. Så herregud vad folk. Det är mycket asiater här, kineser och sånt. Så. Ja. Turister därifrån. Då så vi ser detta då, europeisk historia då. Ja, men det blir intressant detta. En liten rundvandring här. Vi vandrar vidare. Här är lite restaurering som ni ser på stadsmuren och Pompejis. Det var mycket mindre folk åt detta hållet i alla fall. Men det är uppåt god i alla fall. Ja, det finns speciella spångar man går på här uppe så att man får inte gå in på det här området. Men man ser mycket gör man ju. Det är typ en slinga runt det här så att man kan inte gå fel. Om man säger så. En breda slinga. Det finns bara en väg, framåt och bakåt. Ja. Så här ser det ut här uppe i alla fall, första trappsteget upp. Här står vi utanför staketet igen och tittar in här. Och här är lite bosättningar då. Som ni ser. Gamla hus. Smågränder. What we see now in the background. Ja, där har man ju vulkanen Vesuvius då. Där Magica de Hex bor också. Ja, det var den vulkanen som förstörde staden här då. Vi får läsa om det på Wikipedia, men vulkanutbrottet var i alla fall på hösten 79 efter Kristus. Här har de ju en begravningsplats då. Och den är daterad till 80 före Kristus. Och den är tillägnad till deras gud Venus. Ja, en ödla där också. Ja, som en goddess of Pompeji stod det. Någon snäll gud. Ja, här är en del av bosättningarna också i området då. Riktigt läckert är det. Och lite en grej som inte man kommer in men man kan filma ändå. Här bodde en del av den förmögna befolkningen då. Med en liten port in och så. Eller inte dörr här längre in då. Så att de har lite en entré där också. Och detta ser ut att vara lite rikare folk. Vad tror du? Ja. Vad tror du? Det ser väldigt stort ut. Tänk att för över 3000 år sedan har gått folk här. Ja, ungefär. Där vi har gått, där vi står. Ja, precis. Ja, de tror att Pompeji, de har ingen riktigt datum när Pompeji grundades va. Men den annekterades Rom, vad fan var det, 300-400 år före Kristus då det var ett krig där och de fick bli en bundsförvant då. Och all utrikespolitik bestämdes av Rom då, men de fick behålla sin självständighet då. Det finns mycket att läsa på Wikipedia, vi har pluggat lite grann och läst på. Intressant detta tycker vi. Åh, fint det. Vi går vidare. Här är något typ av centrum. Ja, belägen sydvästra hörnet av Pompeji då. Och den här var byggd 200 år före Kristus då. Och mycket romerska arkitekturen kom ju härifrån då som ni ser. Det var då den började forma sig riktigt ordentligt. Det är centrumbyggnad detta då. Och vackert. Ja, det är det. Det känns som att vi lever på denna tiden nu. Ja, det gör det faktiskt. Det är så läskigt att gå här egentligen på så sätt. Att det har bott så mycket folk här. Ja. Jag vet inte var de bodde. Här var det 20-30 000 någonting. Stan Pompeji då. Jag var inte 100 på det. Det var inte så många som dog. Var det några tusen bara. De flesta hade ju fly då. Som tog varningarna på allvar då. Och jag läste också om att först kom ett stort vulkanutbrott då. Så när det var över så började folk återvandra till stan. Och sen kom det här värsta skiten och en andra explosion då. Då täckte staden mellan 4 till 7 meter av olika typer av singel och allt möjligt och gas och sånt där. Och det var 4 till 7 meter som kom på några timmar bara. Så det täckte hela stan då. Och många kvävdes också då av gaserna och det var giftig gas var det. Och den första explosionen tror jag var. Jag tror att jag läste att de grejerna flög 17 kilometer upp i luften då. Hur de har mätt det vet inte jag, men det var några filosofer på den tiden som hade konstaterat detta och så skrivit ner det på papper då, så det har de ju hittat då senare då. Så 17 kilometer upp flög allting från Vesuvius då. Här är det någon typ av kommunhus då. Ett konferensrum hade de på den tiden. Där kom de överens. Metallspång var byggt här. Okej.
Här är det arkeologiska utgrävningar då de håller på med, läste jag. De plockar upp allting här och ser vad som finns där under och bygger om golvet igen, som ni ser, va? Och hittar massa skiffer där och de håller på att lägga pussel här som är 2000 år gammalt. Ja, det är fint, va? Ja, här får man inte gå in då. Det är utgrävningar som pågår här. Det är gatunamn då. Undrar om det här är original från 2000 år tillbaka eller om de har satt ett efterhand. Vad tror du? Satt ett efterhand. Ja, så lite väl moderna ut, men man vet ju aldrig. Jo, det gör de. Här är en typ av huvudgata. Ja, med massa bostäder här. De är lite mindre då. Lite mindre bostäder som ni ser. Här har vi också bostäder på höger sida eller vänster sida. Här, de ser lite stora ut, gör de inte. Här är en bostad. Titta, här. Antagligen. Detta är en bostad då. Ja. Det är bara fram till den väggen där. Ja. Numrerade är de också. Här är en bostad. De är lite stora då. Det räckte. De hade inga höga krav på den tiden. Hur stort det ska vara. Och här är det nummer 9 då här. Nummer 9. Den får man inte gå in då, men det ser ut att vara lite större då där inne. Det är en sån liten bassäng i mitten, ser vi. Ja. Här borde vara lite mer förmögen person då. Ja, det. Och så här är typ en damm i mitten där, va? Ja. Det. Men tror du inte det är gemensamt? Jag vet inte. Kanske var generationsboende. Det är ganska stort för att vara ett hus, om man säger så. Taket fattas överallt då, men den raserades väl antagligen. Och detta tror jag, det här utrymmet här som vi är inne på här, jag tror att det var utomhus. Ja. Ja, det Det var tror ingen- jag också. Ja, du kanske bara hade dratt en presenning över här, som skugga då. Någon typ av tyg. Lite nuas, det blir växter och sånt. Ja, det är fint i alla fall. De verkar ha haft källsortering här också. På den tiden, ja. Ja, antagligen. Här kan man gå in i en för detta bostad. Repen skiljer ut lite grann. Och här är den här karaktäristiska dammen de hade alla förmögna på den tiden. Med vatten i. Fotbad. En ankdamm. Det här huset som vi var här inne nu, det har tillhört Caius Cornelius Rufus. Det finns en inspektion i väggarna här då. Och det var ju väldigt stort, tycker jag i alla fall att det var. Då i mitten på huset ungefär, och det fortsätter det här huset hit bort, och här har en liten trädgård med rokoko-stilen, de här romerska stilen, de här pelarna här. Här är det mindre rum då, på ena sidan. Sen hade de säkert 2 våningar vid många av de här husen, för det är ganska höga i tak annars. Där går det stentrappa upp, och så jag tror att det fortsätter med en trätrappa upp. Vad tror du? Ja. Eller så, Varför finns det en trappa där? ja, så slutar det i luften, om man säger så. Ja. Det borde fortsätta något sätt uppåt till andra våningen då. Master bedroom. Det var ju stort. Jag har en liten pelare kvar. Lite del av den. Och här hade de en, ja, det tillhörde kanske samma folk. Jag vet inte, samma familj. Och där går ju nästa. Ja, det är amfiteatern där eller? Det är någon tempel här på andra sidan där. Där. Och där är det en grind då. Kanske man kan gå dit också. Går vi tillbaka här till
huvudgatan igen. Skyltar där överallt vilka som har bott i de här husen en gång i tiden, för de har hittat inspektioner i väggarna då. Ja, det är en riktig labyrint här. Fint är det. Gångar åt alla jädrans håll. Vi kom in i ett välbevarat hus här också, med lite väggmålningar och sånt. Den heter Follonica di Stefanos och arkeologiska fynd de har hittat här finns i Nationalmuseet i Napoli. Det var en fin bassäng. Ja, det Man sitter runt där. Jajamensan. Ja, Handgöten. De hade spa på den tiden. Och här är lite väggmålningar. Mäktigt. Och taket var nästan intakt här också. Det var lite grann i mitten där som har rasat då. Ja, där är en grind. Jag kommer inte längre in och ett visst rum där inne med under tak ser jag. Gå närmare här. Nu kanske spegelbilden kommer med oss här, men här är ett glasvägg då som är låst. Och jag har lite redskap de hade på den tiden i köket. Och där borta har de ju eldstad antagligen då i hörnet där. Där nere. Ser du Anetta? Där har du eldstad i hörnet. Ja, just det. Ja. Stekpanna. Lite stor skillnad mot våran julklappspanna idag. Ja, nu har vi kommit halvvägs kanske. Ja, titta bakåt. Vi har kommit en kilometer ungefär. Och... kolla framåt då. Är det många vägar sidled? Ja, där ser ni hur långt detta är. Kvar vi har. Det är riktigt stort här. Ser du den här huvudgatan så går här den 35-40 centimeter ovanför trottoarerna. Och trottoarerna är jämnare, men huvudgatan är väldigt stenig och kuperad. Men det var säkert jämnare en gång i tiden. Så sådana här övergångar lite här var ungefär en 30 meter emellan kanske. Så man trampar på de här över vägen då. Så det, antagligen var det vatten som gick här då när det regnade. Jag har nog tvättat sina kläder här, jag vet inte. När det var högflod om man säger så. Här är en gammal vattenpost, men kranen ser ny ut. Ja, den ser modernare ut, ja. Det gör den. Det är också en bostad. Betutius Placidus bodde här. Och där kan man inte heller gå in då. Men det ser väldigt välbevarat ut trots allt. Så jag vet inte vad de här hörlorna är för något. Vet du det, Nett? Toaletter kanske? Nej. Sitter de på råd här? Nej, hade de inte bara en stång att sitta på. Romerska soldater hade ju en tvättsvamp i bältet som torkade sig, men så var det en akvedukt bakom. Och det är innergården då som man inte kan komma in i. Man kanske ser lite grann från andra hållet in. Det är repet ju. Från detta kommer man inte in. Det var knappt några ingångar alls, utan det var bara en hög mur på vänster sida. Ska vi se vad det är för bostad här på huvudgatan. Det ser väldigt fint ut. Ja, det är det faktiskt. Alla sådana fin fontän i mitten. Så här liten fontän, en liten damm. Ja, nu varnar jag för känsliga tittare här nu då. Här är inte glasruta så att vi får på spegelbilden komma med till andra. Men här har vi ett offer för vulkanutbrottet 79 efter Kristus. En förkolnad kropp. En fosterställning typ. Svårt att se om en kvinna eller man, vad man kan säga. Ser ut att vara ett barn, tror jag i alla fall. Här har vi Casa della Venere i Conciglia som är det här stället. Och här står öppettider på dörren, men det ser ut att vara låst. Och ser väldigt vackert ut där inne. Alltså. En del av väggarna är bevarade fortfarande, en del. Och där har vi den karaktäristiska lilla dammen.
Ja, här stod inget namn på dörren, vem som bodde här, och ingen brevlåda. Ja, men det är väl bevarat. Är det originaltak det här, de där tegelpannor? Han har sådana tak på den tiden, så Jag vet inte. Ja, skriv i kommentarerna. Jag har sett som tak lite här och var. Det är ingenting som har restaurerat efteråt, det har funnits kvar antagligen. Ja, men vi vandrar vidare, snart är vi änden på denna. Och där är en ödla igen. Där. Ser du? Där är en liten ödla. Och de är inte från... Jo, de är ännu äldre än romartiden. De kom från dinosauriens tid ju. Ja, där ser vi den västra stadsporten då, så att nu är vi änden på stan här. Stadsmuren går där och där är det västra porten då. Jag går till närmare så här för vi ser galler där borta. Man kan inte gå ut genom där. Gå till höger här. Ja, vi hittar en stenbänk här. Ja, den är också säkert 2000 år gammal. Ja, vi vilar lite och vill med vatten här. Nu har vi i alla fall hälften kvar. Ja. Vi har gått 1,5 timme ungefär. Men det går snabbare hemåt nu. För vi plockar med oss den. Ja, vi har vattenflaskan med som fyller bilen. Ja. Den ligger i väskan. Vi tar lite snabbare väg hem nu tror jag. Vi gick på den där huvudgatan och alla turister var ju där. Ja, alla. Men det var mest att se där egentligen. Men vi tar en annan väg tillbaka nu, en liten tvärgata istället. Se vad vi ser där. Det är 1 kilometer hem ungefär. Eller till bilen då. Till Osita. Utgången. Det var väldigt intressant det här då. Ja. Ja, men man behöver nog en hel dag hem ska se allting då va. Men vi orkar inte gå en hel dag. Jag vet. Det får bli 3 timmar ungefär. Vi måste hem till Kissi också. Eller på Kissi. Ja, precis. Men vi har AC på i bilen nu. Det är runt 20 grader. Vi satte på AC gjorde vi. Sen har vi så här värmelarm på telefonen då. På JR Larmcenters larmsystem då. Jag satt den på 32 grader någonting. Om det blir 32 grader i bilen så får jag ett sms då. Men AC är inställd på 21 grader så att det lär ju inte bli 32 grader i bilen. Nej. Och vi har mörklagt alla toppluckor och så. Övervakningskamera till bilen i nästa steg att köpa någon typ av sån här, man handlar kanske från Clas Ohlson eller sånt där eller vad så, jag vet inte. Ska vara häftigt att ha en sån också i bilen så man kan se vad som händer i bilen. Ja, det finns att köpa. Ja, det finns att köpa. Jag vet det. Bara handla någon. Som inte ska reagera på rörelse egentligen för då får man larm hela tiden för katter rör sig hela tiden. Inte säkert. Ja, jag kanske ligger och sover. Ja, eller man kanske kan ställa in den på lite större modell om man ser så. Då reser vi upp oss här och går vidare. Ja. Här har de en vingård också. Inne på området. Eller precis utanför stadsmuren ligger den. Vi står vid stadsmurens gräns här då. Och där går ju stadsmuren också då. Eller stadsmuren kanske går på jordvallen där. Kanske ni gör. Den gamla stadsmuren. Jo, det gör den. Man ser lite murrester där borta. Där går det. Och där har vi en amfiteater. Då ska vi besöka också. Kolla om vi kommer in där med att titta lite grann. Kan vara intressant. Vad tror du? Ja, det kan vara intressant, ja. Ja, den blir nog mäktig att se inifrån. Det tror jag. Kanske inte lika stort som Colosseum i Rom, men den är nog mäktig ändå. Ja, här går vi ner till arenan nu och det ser ut lite brant backe ner här. Men vi får gå cirka 50 meter neråt till arenan. Här är hålan då för gladiatorer och sånt som de hade på den tiden. Här tror jag är ett staket också. Det kanske man kan titta in annanstans till bättre bilder. Här inne bodde de stackarna. Här åt andra hållet då. Vad sa du älskling? Vad små de måste ha varit. Ja, de var nog väldigt små. De fick krypa på som puckelryggar. Ja, det var mäktigt det. Vad säger du? Ja, herregud. Nu står vi här. Ja, precis. Ja. De släpper ut en gladiator här som ska jaga oss. Ja, det är lite grann när de har grävt upp. Alltså, det mesta är ju under gräs fortfarande. Så att, jag tror inte de gör mer med den här. Nej. Jag vet inte hur många år ska jag fick plats här. Jag läste inte någon skylt. Där borta finns ett skylt. Vi går till porten och kolla lite. En dörr där. En öppning. Där ser du en? Ja. Vi går och kolla lite grann där. Det är nog inte högre än 1,20 den här dörren där. De släppte in gladiatorer eller djur kanske. De hade martyrer och grejer. Släppte in lejon och tigrar här som attackerar människor. Usch. Men det är inte högt var det inte, 1,20. Det finns ju lite informationsskylt då så att den är byggd 70 före Kristus då.
Det är en av de äldsta av den här typen av som finns bevarade idag då. Ja, och det var gladiatorer på den bilden där. En gammal målning man lagt en bild på här. Då tar vi den, vad blir det? Norra utgången från amfiteatern ut. Betydligt mindre folk här än på Huvudgatan i alla fall. Här finns mer plats att röra sig. Här är någon typ av odling de hade på den tiden. Grönsaker åt de också på den tiden tror jag. Stort är det. Som kanske 1-2 fotbollsplaner stort. Här var det lättare att gå. Jajamensan. Men betydligt mycket mindre folk också. Ja. Här har de amfiteater också, en till. Ska vi se hur det ser ut där inne. Det är de här som man går upp där uppe och så är den nedsänkta i marken på något sätt. Ja, det ser mäktigt ut. Det är riktigt fint alltså. Stort är det. Teaterscenen där nere då. Och här ser man en del av Pompejis ruiner och lite modernare kyrka där borta då. Ja, 3 timmar här inne blev det. 11:30 gick jag från bilen, nu klockan 1:30. Ganska lagom promenad på kilometer. Ja, det är ju inte handikappvänligt precis och inte för rullstolar heller. Vi såg 2 rullstolar där inne gjorde vi. Men där, de måste kommit in någon annanstans. Ja, där vi gick upp och ner nu, det exit då. Där var det ju trappor då. Men på andra änden vet jag inte hur det ser ut där borta. Det är trappor upp i höjden där uppe och vi ser bakom. Men nu har vi gjort detta i alla fall och det var värt ett besök, det tycker vi. Ja. Vi har sett så mycket intressanta saker så att vi har inte sett den där, vad blir det? Ja, jag vet inte, nordvästra sidan kanske heter det, jag vet inte. Ja, nordvästra, ja det har inte vi alls sett, men det ser alltid likadant ut antagligen. Ja. Man kan sätta sig ner på stenarna och vila. Vi tog Huvudgatan ner och sen tog vi södra delen tillbaka då och kollade på amfiteatrarna då. Lite hus och sånt där på vägen och det var väldigt intressant allting. Va? Det ser säkert likadant ut i nordvästra delen där då. Det gick vi aldrig. Det hade blivit en runda på 1 kilometer till kanske. 1 timme till, kanske 2 timmar. Men nu ska vi till bilen. Ja. Till Kissu och vi tar faktiskt den där pizzerian igen här på hemvägen. Köper en pizza med och sen gör vi. Går man förbi ändå? Ja, det är bara 40-50 meter till bilen sen så den är varm också. Mm. Ja, vi får... Kanske ta macka? Ja, precis. Ja. Eller något annat kanske? Ja, vi får se vad vi tar. Men vi delar i så fall på en pizza. Om det blir pizza så delar vi på en pizza direkt. Ja, vi blev gömmätta igår alltså på den Bufalona eller Bufalin eller vad fan det hette. Men idag testar vi en annan pizza gör vi. Ja. Det får vi göra. Tack för att du har hängt med här på denna Pompeji-turen här uppe i tack så ruinerna. mycket. Ja. Vi får se vad vi hittar på härnäst. Ja, det får vi se. Här är pizzerian. Nu går vi in och ser vad vi ska ha. Vi testar en glass här också. Neta tar karamell och kaffe. Jag vet inte om jag ska ta vanilj och annat. Jag tror att jag tar croccantino. Det är med mandoria någonting.
Här är pizzabagaren i högsta hög med en klassisk napoletana. Det innehöll körsbärstomatsås och så var det mozzarella bara tror jag. Där har vi vedugnen sen. Man ska stoppa in den där. Oh, come on now! No, level one. Vad sa du? Look, ready? Right. Ooh. Gott. Jättegott. Svalkande. Ja, svalkande. Ja. Italiensk glass. Svalkande glass till våra trötta fötter. Vi får vila oss här nu så vi orkar de sista 50 meterna hem också. Vi tar glass här och väntar på pizza ungefär 10 minuter. Det känns väl gott nu, Marco? Ja, nu har vi gjort det. Så nu har vi gjort det. Det var en sån här bucket list. Ja. Mat Italien då. Men det var jobbigt var det. Det var väldigt jobbigt. Ja. Och katten var jätteglad när vi kom hem och Ja. där är hon. Ja. Men jag tror att hon vill ut. Ja, men vet den här pizzan, Ja. den är ju varm fortfarande. Ja. Så att, Ja. en napoletana blev det, så här ser den ut och det ska nog bli jävligt gott det här. Det blir ju 3 slicer var. Igår gjorde han in i 8 slicer. Fick med 4 slicer. Var det större pizzan igår eller? Man fick 4 bitar, idag 3. Nej då, inflation på maten. Nej, det är bara större slicer. Vet vi och ser glada ut. Och Det här är en snabbmat. Ja, precis. Och det var jävligt god igår. Den var jättegod. Jag tror att den är lika god. Det är den säkert. En napoletana måste man ju testa när man kommer till Napoli. Närheten i alla fall. Ja, vi har ju fått lite frågor på privata meddelanden om våran frys bland annat. Och hur vi gör med surfen när vi är utomlands. Det är många som undrat om surfen då, för att man har ju bara begränsat utomlands då. Jag ska förklara det lite grann hur vi gör med surfen. Men vi tar med frysen först. Den är viktig för det har vi fått många meddelanden. Ja, här har vi frysen och det var låst och det ska det vara. Här har vi våran frys då. När vi åkte hemifrån så körde vi alltid kylfunktion på den, för så mycket kylvaror hade vi. Men den frysen är fruktansvärt lite där nere inne. Så vi ändrade den ganska omgående till en frysfunktion. Och när vi köper mat så fyller vi den med mat i affären. Då kan vi faktiskt frikampa 1 till 2 veckor. Det är en Arebos, finns i vår Amazon-shop. Den här är på 47 liter. Det finns även en mindre variant som är 23 liter då. Men vi kan ha den här höga modellen för vi har vägg här då. Så vi kan ha den där eller här egentligen för våran del då. Det skiljer inte många kronor mellan den här stora och den lilla då. Det är kompressor som kostar pengar då. Så jag rekommenderar starkt den i alla fall. Vi har varit jädrigt nöjda med den alltså. Perfekt är den. Och vi har även gjort en film om denna. Och vad vill vi göra film på? Den här och så har vi gjort film på de där Craft markishållarna. Vi gjorde lite film om vad vi ska ha för vi säljer för grejer på Amazon Shop då. Jag lägger lite länk här gör jag. Ja, och så var det där med surfen då. Det finns säkert olika grejer man kan ha till surf. Man kan ha en wifi-antenn på taket och sen kan du ha en vad heter det med? Chromecast och så. Allt möjligt. Så kan du även skaffa Starlink från Elon Musk då, men det är också dyra pengar då. Men vi valde den här varianten då. TP-Link MR Archer 600 köpte vi. Och den här modellen är nog utgått nu tror jag. Vi har haft den i 3 år och det köpte vi på grund av att vi hade så fruktansvärt dålig uppkoppling på villavagnen då. Så att med den här hjälpen så fick jag faktiskt mellan 5 och 10 gånger snabbare uppkoppling uppe vid villavagnen då. Annars tog det 2 dagar att ladda upp en film ju. Ja. Vi var tvungna att åka till Kungshamns centrum och ladda upp filmer om vi hade bråttom då. För han inte, vi bara ladda upp på en måndag och ut på onsdag. Vi hann knappt ju. Det tog 2 dygn. Så låste sig datorn och grejer fick man börja om. Ja, då har man ett simkort här i då. Så vi har abonnemang på då. Men vi har bara 100 gigabyte på den och det är bara en PC Mississippi det för oss. Månadens filmer på YouTube blir över 100 gigabyte för oss. Så att utomlands så köper vi ett surfkort då. Nu i Italien köpte vi från en Vodafone-butik i Verona. Vi tog 3 månaders abonnemang gjorde vi. 12 december var vi där. Och det gick jättebra så. Ja. Inga problem alls. Jag stoppade i kortet här bara och sen startade om den bara så var den igång. Så inga problem alls. Och det var fruktansvärt snabb uppkoppling på den Vodafone här nere också. Och vi betalade 27,90 i månaden i förskott då 3 månader. Tror det var. Ja, 27,90.
Ja, det låter osagt om det var i förskott eller om det varje månad, inte kollat det riktigt. Men 27,90 euro då varje månad kostade. Och den 12 mars stod det slut då. Och idag är det den 25 mars. Vad tror du? Ja, det är det. 25 mars idag är det. Och sen när vi var i Portugal förra vintern så gick vi till en annan butik, elektronikbutik, och köpte den här 15 dagars kort då för 15 euro då. Och det var väldigt bra för oss, för de här 100 gigabyte var det gratis och räckte i 15 dagar. Och vi gjorde filmer och grejer, och sen vi köpte det här kortet för 15 gigabyte och var obegränsat då laddade vi upp 2-3 filmer på en gång. Så att vi sparade vår egen surf då. Där fick vi köpa ett kort en gång i månaden, 15 dagars då. Och när vi betalade den i kassan så gäller det från det datumet då. När vi aktiverar den, stoppar i den här och så gäller den, va. Och det är bara den dagen du lämnar in den, va. Eller köper den. Det är då den börjar gälla då. Så man kan inte köpa 2-3 kort och stoppa i dem efterhand det går ute. Det var det jag tänkte göra först i Portugal. Då köpa 3 kort någonting och så stoppa i dem då och då, va. Men alla korten behöver gälla samma dag, så det var ju meningslöst. Finland var ännu bättre. Där fanns några inköpsställen också. R-kiosker var där vi handlade hos då. Men det finns även information där på det här kontantkortet då till surfen och man kan handla den och vissa bensinstationer sålde bland annat och så. Och där var det jävligt billigt. 19,95 euro en månad. Och min kusin i Finland sa det att Finland är en av de billigaste internetländerna i världen. Det var fruktansvärt billigt internet i Finland. Ja, var det. Det var det. Så att om ni vet hur vi gör, vi surfar i alla fall utomlands. Det är ett problem hittills i alla fall. Bara man, alla länder har väl kontantkort skulle jag tro. Ja, det borde de ha. Ja, Tyskland och Frankrike har väldigt testat. Va? Så att nu vill jag se kommentarer hur man gör där. Vi har oftast varit en transportsträcka för oss. När vi kommit till Tyskland så var det kanske 2 veckor där då, eller en till 2 veckor någonting, va. Men då är vi hemma, då har vi obegränsat det då i Sverige då. Ja, så är det. Och sen kommer lite bonusgrej också från oss. Det här måste jag säga i alla fall. Det här är kanonköp från Amazon Shop. Antonio Rossi. Jag köpte 12-pack kalsonger därifrån när vi beställde annat. Och jag testade kalsonger, alltid bra att ha liksom. Ett 12-pack för under 450 spänn någonting sånt där, va. Det är 40 och 50 kronor. Nej, 40 kronor gånger 12. Vad fan blir det? 480. Ja, runt 40 spänn stycket då. Och jag köpte först ett 12-pack och jag tvättat dem några gånger och de har inte blivit stora eller sånt där, utan de håller sin elasticitet då. Och håller den där på plats. Ja, precis. Så paketet är där det ska vara. Ja. Så att jag gjorde så att jag köpte 12-pack till. Så 24 stycken har jag. Och alla de här är med då. Det är liksom... olika färger också. Ja, jajamensan, olika färger. Har du köpt också underkläder där? Också billigt. Samma pris som herrarnas nästan. Så att det är ett tips i alla fall. Det som går åt mest utomlands, det är ju egentligen underkläder då. Ja. Så att, men vi brukar det byter man ju varje dag. Jajamensan, och det brukar vi tvätta i handfatet eller hinken då. Ja. Och så hänga ut på tork då. Vi har sån där spindel med massa krokar då som man kan hänga på då. Hänger då trä utanför bara då. Väldigt bra. Japp. Så det här är, och det torkar fort också. Ja. 1 timme i solen så är det torrt. Man har tvättat dem. Det var alles. Glöm inte att gå in på våran Amazon shop. Den där Arebosen, den finns där, länk. Och även i videobeskrivningen finns en länk. Och så finns det en länk under kanalnamnet då. Vi har massa prylar vi brukar köpa till husbilen och privat då. Massa. Ja, det händer väl. Men jag kan säga så att vi är inte några prylsjuka. Utan vi köper saker som vi behöver. Och jämför ofta priserna då. Det är mycket man kan tjäna på det. Det var alldeles. Då fortsätter filmen. Ja, nu ska vi backa ihop här idag i Pompeji camping och åka uppåt då. Vi får se hur långt vi hinner. Vi har servat bilen här och allt det här och vi tänkte berätta lite grann om Italien är en turistfälla eller inte. Italien, ja. Ja. Det är väl här på Pompeji? Ja, Pompeji. Är det en turistfälla eller inte? Jo, jag tror det. Ja, delvis är det. Det är som innanför entrén till ruinerna innanför där. Det är inte en turistfälla. Nej. Det var humana priser. Ja, det var det. Så, de har cirka
4 miljoner besökare om året här, så att det är en av de största turistattraktionerna som finns just nu, Pompeji. Det kommer ungefär, vad sa de, 13 000 läste jag om dagen hit, och det var mycket folk där inne, alltså 13 000 besökare. De har begränsat till myndigheten till 20 000 besökare om dagen max. Så därför stod det på nätet, bör förbokas, för det kan komma busslast hit och grupper och grejer som förbokat, då får man ingen biljett den dagen då. Det kommer jättemånga sådana här Bussar, ja. Ja, bussar och... Ja, det var ett lämmeltåg där på vägen var det. Men sen kan vi säga på utsidan här då, utanför entrén, mellan campingen och entrén då, där går en huvudgata, då det finns massa restauranger. Ja. Och jag läser på recensionen att där finns det inkastare på de flesta restauranger då. Det är som strandpromenaden i Las Americas på Teneriffa då, inkastare då. Vi märkte ju det när vi körde förbi många parkeringsplatser, de stod mitt i vägen och vinkade in oss där, vi kör in här va. Men vi vill inte stå och parkera utanför på en öppen plats. Bara så stod det safe security och såna grejer då va. Självklart, det är säkert stod där va, men vi ville stå på en camping då för vi har lite service och sånt och det var bara parkering då. Och det viktiga, det där Dodeka-affären där va, så tog en skylt där och där vinkade in oss. Under affären var det lite sån här parkeringshus då, där åkte personbilar in. Så stod det några bussar på utsidan där då. Så såg en stor skylt 60 euro. Är det för en vecka då eller? Är det 60 euro per dag parkering, då är det dyrt. Ja, det är det. Ja, för där camping kostar 31 euro per dygn då. Och sen ska vi prata om den här restaurangen som vi har varit på. Vi köpte en pizza igår igen. Aha. Och tog med oss den hem. Och de höjde priserna igår. Ja. Ja, den här Bufalina som vi köpte i första dagen vi var här, det kostade 10 euro, nu kostar den 13. Och den här napolitana vi köpte i förrgår, den kostade 7 euro när vi köpte den, nu kostar den 10 euro. Och den vi köpte igår kostar 14 och som höjt priserna då. Men så finns det liten brasklapp där då. Om man handlar där inne och sätter sig där inne, sätt inte i arslet på en stol för att ta 2,50 per person. Gör de. Det är en serviceavgift. Ja. Som du inte kan läsa någonstans. Och ska man dela en pizza, tar de 4 euro. Vi delar en pizza varje dag, men han tog inget extra betalt för han delade den i kartongen då. Hade vi suttit där och ätit pizzan första dagen, Bufalinan, och hade delat den, hade fått betala 19 euro för den. 10 för pizzan, 4 för delning och 5 för serviceavgift, 2,50 var då. Allting tog de betalt för. Jajamensan. Så det är lite sådär. Men det är klart, det är ju service va, men ja. Ja, så att alltid när jag går till restaurangerna här nere i Italien, i alla fall här då va, så tänk på det att det som står på menyn va, inte det stämmer. De lägger till en massa grejer där då va. Vi har inget ont av, vi informerar bara, vi är inte sura för det. Vi bara informerar, vi gnäller inte. Utan vi informerar våra tittare hur det fungerar här nere då. Det var likadant vi var på restaurang, jag tog fram en gammalt kvitto från restaurang Sire i Naxos där vi var där och käkade. Jättekanon mat. 75 euro första dagen, 65 euro andra dagen. Kanongod mat. Men tänk på det, när du beställer någonting här nere. Jag beställer en fisk. Då får du bara en fisk på tallrik och lite grönsaker. Du får ingen potatis, ingen ris, ingenting. Utan det får du lägga till och köpa extra. Allt det här nere. Och där hade de också en serviceavgift på 2 euro per skalle. Det såg på kvittot. Jag tänkte inte ens på det. Det är en liten droppe i havet om det 2 euro var va. Det var jättebra service var det ju. Så det får man ju offra då. Och också, det som jag reagerar lite grann på. Det var det som han frågade oss vi ska ha vatten och det ska vi ha. Det betalar vi extra för. Han frågade oss och då vet jag att den kostar extra. Vattenflaska kostar 3 euro sån här 1 liters kolsatt vatten. Men så lyfte han la fram en brödkorg till oss också till hela maten då. Det frågade han inte oss om och den tog de betalt för 3 euro. Så att brödet kommer fram så de ställer på bordet bara va. Om du inte vill ha det så säg till för de tar betalt för det oftast där nere då. Men det var jävligt god bröd. Ja, det var det. Och den tog vi på slutet. Ja, när jag hade ätit upp din omelett och jag hade ätit upp min fisk där va. Så skrapade jag med den här bröden ut den här såsen och det ska göra i Italien då. Den här smöret där under fisken då. Det var jävligt gott var det brödet också. Ja. Så nu vet jag i alla fall det vad som gäller då. Vi vill inte gnälla. Nej, det är bara information till våra tittare för information i efterlyser då. Det finns många som inte har varit här. Men vi rekommenderar det här stället skarpt. Ja, det är faktiskt. Ja, nu står vi 3 nätter och vi står 3 nätter här på Parking Pompeji. Eller Camping Pompeji. Det kostar oss 93 euro då. Jag har nämnt en gång att det var 25 euro för campingen med aktiekortet, lågsäsong.
Och så är det 6 euro per natt i turistskatt. Det har inte jag betalt på någon campingplats hittills här nere. Men jag tror att detta alltså, det är ett arkeologiskt område. Jag tror att pengarna går dit i turistskatt. Mycket turism här, då måste de sätta en turistskatt lokalt. Då. Det är vad jag tror. Och nu har vi sett Pompeji. Ja. Nu kan vi bocka av den på vår bucketlista. Det är väl värt att åka hit i alla fall. Lågsäsong. Ja. Lågsäsong, ja. Ja, vi hade drygt 20, kanske 23-24 när vi var uppe i förrgår då. Ja. Där inne. Och på sommaren är det 35 kanske. 40. Och där bland ruinerna, stenen där, kan det vara 50 grader. Så det är inte bra. Och det går mycket otympliga trottoarer och terräng att gå på. Och så mycket folk. Ja. Så att det blir riktigt varmt kommer det bli på sommaren. Tänk på det. Ja. Men åka hit på lågsäsong som det är nu då, va? Nu börjar väl högsäsong komma igång här lite lätt. Mellansäsong om man säger så. Juli, augusti är högsäsong då. Japp, nu hoppar vi in i bilen och kör vidare. Först ska jag betala förresten. Det står på springnotan. Nej, just det, en sak till, ja. Hon där inne som jobbar där inne, hon frågade om dokumentation på båda då. Jag gav fram mitt körkort och ditt ID-kort till dem då. Hon tog dem då, ska fråga om jag kan hämta dem då. Hon skulle behålla dem under hela tiden vi är här. Det tycker jag är lite oroväckande att de ska behålla mitt körkort och ditt ID-kort hela tiden. Men hon visade mig pärmen, där låg allas pass och körkort och ID-handling och allting i en stor pärm. Jag frågade, va? Hoppas en inlåst ut till maffian tar den, sa jag. För då kan de ju förfalska det och så tar ett ID-koppling då. Det är lite oroväckande. Men det finns nog att köpa någonting från Axikortet. Någon ID-handling man kan handla därifrån. Ja, det fanns ju. Man kan beställa en sån från Axi, tror jag man kunde göra. Så man kan lämna fram den till campingar då. Så att de har uppgifterna på dig då. Ja, det har jag också hört. Man vill inte lämna in pass och körkort i flera dagar till ett sånt ställe. Vet du? Det är lite oroväckande, tycker jag i alla fall. Men nu ska jag bort och kolla om passen också, eller körkort och ID finns kvar. Så, nu åker vi vidare. Tjingeling! Tjingeling! Nu lämnar vi camping Pompeji och styr bilen norrut. Bakom oss lämnar vi ruinerna och en historia som grep tag i oss. Att se Pompeji med egna ögon, det var mycket mäktigt att se. Hoppas ni hänger med på fortsättningen av resan.